God morgon ifrån Expressens redaktion. Jag hann precis sätta mig på stolen här bredvid min kollega Niklas Svensson. God morgon. God morgon. Hej. Ja, det är alltså politiken idag. Det är väldigt ljust. Ja, jag tror att vi måste skruva ner lite. Kan vi göra det? Ja. Jag fixar. Vi ska se. Det är bra om ni ser oss också. Ja, lite bättre. Bra där. Jag tror vi fixar det där. Vi skarpa lampor här på morgonstunden. Vi drar väl igång helt enkelt, Niklas. Har varit en rätt händelserik vecka. Vi kan väl börja med att prata lite grann om vad du gjorde igår. Du träffade statsministern Stefan Löfven i Örebro. Han var på plats för att träffa personer som jobbar på Ericsson bland annat. Vad hände? Ja, i Kumla faktiskt. Han var i Örebro också. Men jag var med i Kumla. Ericssons anläggning där. 420 anställda, varav 360 har sagts upp. Och dessa varslade människor träffade Stefan Löfven. Och det var ju inte första gången som Stefan Löfven, tidigare ordförande för IF Metall, träffar människor som har blivit av med jobbet. Men det är klart att det var ju ingen munter historia. Det var det inte. Stefan Löfven hade med sig generaldirektören från Trafikverket och infrastrukturminister Anna Johansson, och det talades där om att Trafikverket nu behöver 2000 nya anställda, och man trodde att en del av dem kunde man hämta just bland dessa som har blivit av med jobbet på Ericsson. Men det var ju inte särskilt konkret, det kan man ju inte säga. Och hur många av dem som verkligen kan komma i fråga för jobb på Trafikverket, det visste inte statsministern. Så att, Ja, det var ju ett tag sedan nu som det här hände, det här varslet. Och då sa ju regeringen att man skulle tillsätta en särskild grupp. Prata med någonting om den här gruppen? Ja, det gjorde man. Anitra Steen har ju en central roll i det här arbetet med att försöka lösa situationen för alla de som blir av med jobbet. Det här handlar ju inte bara om Kumla och Örebro, utan det är ju anläggningar runt om i hela Sverige där människor nu får lämna sina arbeten. Jag tycker att det är lite intressant. Jag var ju med statsministern i Indien i februari i år. Alltså för mindre än ett år sedan åkte han till Indien. Då var det en jubel- och klangföreställning i östra Indien när statsministern besökte en av Ericssons nya anläggningar där. Och alla talade om hur fantastiskt det gick för bolaget, och nu skulle 1000 nya arbetstillfällen öppna där i Indien. Frågan är hur statsministern innerst inne känner inför det idag. Alltså, vi blir av med en massa arbetstillfällen i Sverige samtidigt som det här bolaget då öppnar fabrik i Indien och nyanställer utav bara 17. Ja, det är en intressant fråga. Den kommer vi förstås att följa. Du träffade ju också honom i samband med Musikhjälpen, om jag inte missförstod dig. Det är lite speciellt i år. Han auktionerar ut sin egen klocka. Ja. Den här klockan har varit väldigt omtalad. Den har ju påstått att kosta runt 300 000. Det här är något rykte som har spritt sig på sociala medier. Vi kunde ju berätta att det inte var så, utan hur ligger det till egentligen? Nu är den ju för sig värd jättemycket. Ja, den är ju det. Ja, det där får man ju säga är ett väldigt bra initiativ. Musikhjälpen är ett bra initiativ, och det här var statsministerns egen idé. Efter spekulationen på nätet, precis som du säger, om att den här klockan skulle vara värd någonstans 275 till 300 000 kronor, så visade det sig att nej, den är ju bara värd 700 kronor egentligen. Det är en klocka som statsministern på 90-talet fick av industrifacket i USA. Och den här klockan kan man köpa ny via deras sajt idag för 700 kronor. Men statsministern tänkte då att jag skänker den här klockan till Musikhjälpen, och den auktioneras nu ut via Tradera. Och jag var inne och kollade för en stund sedan, då var den värd 88 200. Det är det senaste budet. Och inte illa. Och statsministern, det kan man ju lägga till, hoppas på väldigt mycket mer. Vi kan också prata lite grann om Nord Stream 2, den här omtalade ryska gasledningen, eller den som Ryssland vill lägga i Östersjön. Och där vill man ju också använda sig av Slite hamn i Gotland och också Karlshamns hamn i Blekinge. Igår höll ju regeringen en presskonferens. Det var Wallström, utrikesministern, och Peter Hultqvist, försvarsministern. Det här har ju varit en fråga som de har jobbat väldigt mycket. Det har varit ganska högt prioriterat, förstod jag igår, för att enligt uppgiftet loss då så tvingades utrikesministern rensa i hela sitt schema igår för att förbereda inför det här mötet då som man höll igår kväll. Och man träffade alltså
företrädare från Region Gotland och från Blekinge kommun. Vad ska vi säga om det här? Jag hörde att det kommer kritik från Liberalernas Allan Widman och från oppositionen att det var för sent, men också att det egentligen inte var något besked. Och det var ju rätt, jag vet inte om du hörde presskonferensen, men det var rätt tvetydigt. Ja. Alltså, ja, man får, besked? Alltså man får väl konstatera att det här är ju regeringen lite bakbunden. Det är inte alldeles enkelt för dem att hantera den här frågan. För att kommunerna får ju agera som de själva vill egentligen i den här frågan. Och det var ju därför som Hultqvist och Wallström kallade upp Karlshamns och Visbys politiker då till ett möte igår. Och på det här mötet så förklarade man ju för dem att det här handlade om rikets säkerhet, och man gav dem också någon slags halvdana löften om nya satsningar. Om ni bara gör som vi vill så kommer vi att satsa mer pengar på er. Så men att vi kan inte säga det rakt ut. Nej, men vi kan inte säga det rakt ut. Men de kommer att bli kompenserade. Mm. Och det handlar ju om ganska mycket pengar för Karlshamns del och för Gotlands del. Det har ju sagts att det rör sig om ungefär 55 miljoner kronor bara för Gotland, och det är klart att de pengarna vill ju inte Gotland gå miste om. Så att jag tror att regeringen här måste fixa fram de där pengarna, och så kommer det att bli. Det finns ju ingenting nu som talar för att det kommer att läggas några stora gasledningar i hamnen i Slite, utan det kommer att bli som regeringen vill, men det kommer att kosta. Ja, men jag pratade ju med båda de här företrädarna i förrgår. Det är ju alltså Björn Jansson då på Region Gotland, han är styrelseordförande, eller för regionstyrelsen där, och också kommunstyrelsens ordförande i Karlshamn, Per-Ola Mattsson. Och båda de framförallt Björn Jansson sa ju det att det här är mycket pengar, och liksom, vi säger ju inte nej till en aktör beroende på vilket land eller vilken regim det handlar om, utan det här är pengar som vi vill återinvestera i hamnen och så vidare. Så att det finns ju en majoritet för att göra det här, och i Blekinge har man ju redan röstat ja under sommaren, så att det betyder ju att man nu måste stoppa en process. Vad kan man säga om hanteringen av det här? Är det liksom inte lite sent? Det har ju börjat redan. Jo, men där har ju Allan Widman, försvarsutskottets ordförande för Liberalerna, en poäng. När han säger att det här har dragits i långbänk och att det har kommit märkliga besked från regeringen, så har han ju helt rätt. Det här borde man ha klarat av för länge, länge sedan. Både statsministern och försvarsministern och utrikesministern har ju fått frågor om Nord Stream under ganska lång tid. Och för en vecka sedan ungefär kunde ju vi avslöja dokument som visade att man diskuterat det här på möten inne i regeringskansliet. Margot Wallströms närmaste medarbetare har suttit och funderat över den här frågan. Och i de dokument som vi kunde publicera så framgick det ju att man såg som en lösning att kompensera just Gotland med 55 miljoner kronor. Och nu är det ju, ser det ju ut som att det är där man har landat. Och det är ju rätt hård press på regeringen från många håll, både flera EU-länder då som har skrivit på ett protestbrev. Man vill verkligen inte gå med på det här, man vill inte ge Ryssland det här både säkerhetspolitiska men också ekonomiska inflytandet över europeisk energiförsörjning. Men också ifrån USA, både du och jag var på en presskonferens tidigare i höstas ju med vicepresidenten Joe Biden som nu kommer på väg att lämna, och han var ju jättetydlig, han sa att det här är en bad deal for Europe. Absolut, och det är nog uppfattningen hos väldigt många. Men frågan är ju hur man bäst stoppar det här projektet. Sverige kan egentligen inte stoppa projektet, utan vill ju skicka över det här på EU, och då skulle kommissionen kunna ingripa på något sätt. Men man kan ju ställa till det för ryssarna genom att till exempel ta ifrån dem möjligheten att lägga upp sina prylar på Gotland. Ja, frågan kommer vi fortsätta följa. Den är också både intressant och känslig. När jag pratade med Björn Jansson på Region Gotland så sa han att han får otroligt mycket hatmejl om det här och blir kallad för en ny kvissling och ska du verkligen släppa in ryssen och så vidare. Så att, vi fortsätter såklart bevaka frågan. Den är inte över ännu. Men vi går vidare idag och i veckan. Vi vet att nu precis här för en halvtimme sedan så tog Peter Hultqvist emot på Rosenbad, va? Ja, det gjorde han. Regeringens särskilde utredare Ingmar Wahlberg, han presenterar just nu sitt betänkande för högre försvarsberedskap. Men egentligen så handlar det här om att man vill
Man vill ge försvarsmakten mer inflytande och kontroll över hur det egna materialet hanteras. Så att det är inte så sexigt egentligen det här. Det är en utredning som ni kan läsa mer om på Svenska Dagbladet. De avslöjade faktiskt innehållet i den här utredningen för flera dagar sedan. Tiden 8.20 är också rätt talande för den här presskonferensen, ja, då får man säga. Vi går vidare. Klockan 14 i eftermiddag kommer statsminister Stefan Löfven till EU-nämnden för att prata om morgondagens toppmöte i Bryssel. Ett toppmöte som bevakas av min kollega Hanna Jakobsson. Du är på väg till Bryssel. Du åker om några timmar. Ja, precis. Jag åker i eftermiddag. Berätta, vad händer ja, där? Men det vi vet här nu, jag sitter här med hela det här schemat framför mig. Och det är ju bland annat, då kan vi börja med ett informellt möte mellan de 27 stats- och regeringscheferna. Det här handlar om Storbritannien Brexit. Är alltså inte med. För det handlar om Brexit och ja, då vill man ju inte att de ska vara med. Nej. Vad händer med EU efter Brexit-processen har hanterats och när de har lämnat in sin anmälan? Men överst på den här dagordningen står ju migration och det har du gjort väldigt, väldigt länge nu. Du har ju bevakat de här toppmötena länge, Niklas. Vad är det som är egentligen problemet? Här står ju överst här, det handlar ju om det här avtalet mellan EU och Turkiet. Och det finns ju fortfarande en stor oenighet mellan länderna hur man ska hantera det här mottagningssystemet, alltså man vill fördela flyktingarna över Europa. Varför är den här frågan så himla svår att lösa för EU, skulle du säga? Ja, för att man drar åt olika håll. Det finns ingen enighet, ingen rätt linje inom EU, utan vi har ett antal länder som Sverige, Tyskland och flera andra i norr som tycker att man ska göra på ett vis, medan länder som Ungern, Tjeckien vill göra något helt annat. Så att jag tror inte att man kommer nog inte att komma överens på det här mötet heller. Det kan vi vara rätt säkra på. Möjligen kommer man något närmare en lösning, men jag är skeptisk. Jag har varit på möten där man har diskuterat migrationsproblem nu i nästan 2 år. Sen är ju relationen då mellan EU och Turkiet, den är ju också ytterst känslig och det blir ju bara mer och mer problematiskt. Jag träffade häromdagen Jonas Sjöstedt som beskriver president Erdogan som en diktator, och det tror jag är en bild som delas av ganska många inom EU, att det som händer nu i Turkiet, det är extremt oroande. Och samtidigt som detta händer så spelar alltså Turkiet rollen som någon slags den viktigaste partnern som EU har när det gäller migrationskrisen och kan ställa upp nästan vilka krav som helst. Medlemskapsförhandlingar till exempel, hur ska man hantera det? En jättesvår fråga. Och följ gärna bevakningen därifrån imorgon i Bryssel. Alltså jag är på plats både imorgon och på fredag. Mer under dagen då? Har vi nått till slutet? Nej. Nej, vi har några punkter till. Näringsminister Mikael Damberg, han inviger Sveriges största startup-konferens i eftermiddag på Münchenbryggeriet här i Stockholm. I eftermiddag överlämnas också ett betänkande, Bättre skydd mot diskriminering, till kultur- och demokratiminister Alice Bah Kuhnke. Gustav Fridolin deltar också av oklar anledning i den presskonferensen i eftermiddag. Vi får väl se vad som blir resultatet. Och så vet vi att sjukvårdsminister Gabriel Wikström, han är på besök i Malmö och Lund. Han ska bland annat nu på förmiddagen träffa Region Skåne. Det var det ifrån oss. Tiden har dragit ut. Jag ser att det är inte så många kommentarer idag. Ställ gärna frågor även efteråt. Vi går in och kikar ibland så ska vi se om vi kan svara. Stort tack och följ oss gärna imorgon igen klockan 08.45. Tack ska du ha och god morgon.